Kristoffer Erlam är en väldigt inspirerande man. Han är född i Pakistan och blev kristen. For till Sverige därför. För att hans familj ville inte att han blev kristen. Gifte sig med en svenska. Och sen dess åker han runt i framförallt Afrika och Asien. Och håller stora evangelisationskampanjer. Och i den här boken, Allting är möjligt, så skriver han om mirakler som han har sett när han åkt runt omkring världen. Så jag ska läsa tre sådana. Mm. Följande underbara mirakel skedde under ett av mina besök i Warszawa i Polen. Jag brukar predika i en av de största och mest välkända kyrkorna i staden. En enorm katedralliknande byggnad med fyra höga spiror som steg högt mot skyn. Prästen var mycket öppen och välkomnande och Gud gjorde stora och underbara ting varje gång jag hade möjlighet att predika där. En dörr stod bokstavligen öppen varje gång jag ville komma. De annonserade aldrig, men även om jag bara gav dem en veckas förvarning så spred de nyheten från person till person och tusentals ivriga hungriga själar kom och fyllde hela kyrkan. Det var en sommarkväll 1988. Jag hade ett team med mig från bibelskolan i Sverige, där jag brukar predika. Vi hade rest runt och evangeliserat i Polen under 3 veckor. Vi hade haft fruktsamma möten över hela landet och nu var vi på väg tillbaka hem till Sverige. Vi kom till Warszawa där vi skulle hålla vårt sista möte under resan. Vi körde till den stora kyrkan och som alltid så var den packad med tusentals människor. Varje liten centimeter upptogs av de människor som hade lyckats tränga sig in i kyrkan. Hundratals stod utanför eftersom det inte ens fanns ståplatser kvar för dem inomhus. På den kvällen predikade jag från psalm 103. Lova Herren min själ, jag hela mitt inre ska prisa hans heliga namn. Lova Herren min själ och glöm inte alla hans välgärningar. Förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. I slutet av min predikan så gav jag en frälsningsinbjudan. En stor mängd människor gensvarade och ville ta emot Jesus som sin Herre och frälsare. Efter att jag lett dem i en bön så började jag be för alla sjuka. Herrens kraft börjar röra sig över folket och Gud börjar göra mirakler överallt. I bakre delen av kyrkan, bland de tusentals som trängt sig in, så stod en ung kvinna född med en hemsk deformitet. Hela hennes käkben var svårt missbildat och fick hennes ansikte att se förvridet och groteskt ut. Hon var ensam, hade inte många vänner eftersom hon hade vuxit upp bland barn som skoningslöst retat och hånat henne på grund av hennes utseende hela barndomen. När hon var ungefär 15 hade hon sökt läkehjälp. En vänlig kirurg hade sett hennes belägenhet och börjat arbeta med plastikkirurgi. De hade kapat hennes käkben och andra ben i ansiktet på olika ställen och modellerat om hennes benstruktur. Biten lades sedan samman och hölls ihop med metallskruvar och trådar och plattor. När hon kände på sitt ansikte så kunde hon känna plattorna och skruvarna under huden. Det skulle bli en lång och utdragen process som skulle kräva åratal av plastikkirurgi, hade de sagt. Hon hade kommit till mötet efter att ha hört av andra att Jesus kunde göra under och hela sjuka. Och nu stod hon i bakre delen av folkhopen och väntade på att Jesus skulle röra vid henne. Jag började be och det som skedde sen kan bäst beskrivas med hennes egna ord. Jag slöt mina ögon när du började be och plötsligt kände jag Jesu underbara närvaro omfamna hela min varelse. Jag kände sedan fysiskt Guds varma hand på mitt ansikte, på käken. Jag vågade inte öppna ögonen för jag visste att det var Jesus. Det var en sån varm och helig känsla. Guds händer var på båda sidor av mitt ansikte. Jag kände hans händers värme och hur de rörde sig över mitt ansikte ungefär 1 minut och sen försvann dessa vänliga händer. När du slutat be öppna mina ögon, jag lade händerna mot ansiktet och jag blev förundrad. För första gången i mitt liv så kände jag att mitt ansikte var symmetriskt och helt.
Metallplattorna, trådarna och skruvarna som höll samman mitt käkben var borta. Hittills hade jag kunnat känna dem varje gång jag rörde ansiktet, men nu var de helt borta. De som kände mig stod bredvid mig. De såg på mig och några började skrika, andra började gråta. De sträckte sig fram för att röra med mitt ansikte. De såg på mig, grät och kramade mig. Se på mig nu. Jag var så ful att ingen ens ville se på mig, men nu. Kolla vad Jesus har gjort för mig. När denna unga kvinna slutligen kom upp på plattformen för att vittna om vad Herren hade gjort, stod många som kände henne i folkhopen och gapade av förvåning. Sedan började någon ropa, någon gråta och någon prisa Gud. Och jag såg på henne. Hon var vacker, eller som man brukar säga, störtsnygg. Som en filmstjärna eller en fotomodell. Det var svårt för mig att fatta att en sån vacker ung kvinna en gång hade varit så deformerad och hade så groteskt ansikte att det var svårt att se på henne. Jag tänkte på bibelordet från Jesaja 61. För att låta någon sörjande i Sion få huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovprisningens kläder istället för en mordfällande. Och de ska kallas rättfärdighetens terebinter, planterade av Herren till hans förhärligande. Det är coolt. Det är sjukt coolt. Och det här var till väldigt stor del alltså tjejens egna vittnesbörd. Mm. Vilket är bra. Sen skriver hon också om en händelse från Malawi. Det var min första resa till Malawi, vilket är en fattig nation i södra Centralafrika. Vi hade just avslutat en kampanj i huvudstaden Lilongwe och hade några dagar ledigt för nästa möteskampanj som skulle vara i Blantyre. Jag hade sett fram emot 2 dagars vila mellan kampanjerna, men så kom några pastorer till mig och bad mig följa med och predika i några avlägsna byar som aldrig fick besök av predikanter från andra länder. Därför beslöt jag mig att följa med. En av dessa var en liten by i Palombe-distriktet. Vi körde från Blantyre på en jordväg genom bushen och kom slutligen fram efter en lång körning. Ungefär 500 människor hade samlats för att lyssna till Guds ord. De var mycket fattiga. De bar fransiga kläder, vissa bara trasor och inte många hade skor. Jag stod under ett stort träd och predikade. Det fanns ingen elektricitet och därför inget högtalarsystem. Min tolk och jag var tvungna att tala mycket högt så att alla skulle kunna höra. Jag avslutade mitt budskap och gav mig frälsningsinbjudan. Många gensvarade och tog emot Jesus Kristus. Och efter det så bad jag för sjuka. Många blev helade och kom fram för att vittna om de mirakler som Herren hade gjort för dem. När det var klart skulle vi avsluta mötet, men då fick jag plötsligt ett ord från Herren. Herren talade mycket tydligt till mig, det var inget tvivel om saken. Han sa, det finns en kvinna här som har ett barn hemma som är svårt hjärnskadat och efterblivet. Jag vill att du kallar fram kvinnan och ber för hennes barn, för jag ska hela barnet. Jag önskar att det istället hade handlat om ryggproblem, huvudvärk, förkylning eller ett dåligt ben. Jag kände nämligen ingen tro för att ett svårt hjärnskadat barn skulle bli helat. Jag sa, Herre, jag har ingen tro för det här så jag kan inte göra det. Men lika tydligt som en person som står framför mig så sa Herren, jag frågade inte om du har tro eller inte. Jag har tro. Jag vill bara att du lyder mig och gör det jag säger att du ska göra. Vad ska man invända då? Man måste ju alltid lyda Herren oavsett hur det känns. Nu kände jag mig rädd, liten, otillräcklig och såg mig omkring. Pastorerna och folket tittade på mig och undrade varför jag inte sa eller gjorde något. Jag beslöt mig sedan för att gå emot min egen otro och bara lyda Gud. Jag sa till folket, det finns en kvinna här som står långt bak till vänster. Du har ett barn hemma som är svårt hjärnskadat. Kom fram, Gud vill hela ditt barn. Och mycket riktigt så steg en kvinna upp i det område som jag pekar på. Hon kom fram och ställde sig framför mig. Tårarna strömmade ner från hennes kinder. Jag var rädd. Mitt hjärta bulte och halsen kändes torr. Jag var alltför medveten om min brist på tro för ett sådant enormt mirakel. Det här var mer än vad jag klarade av. Jag lydde helt enkelt Jesus. Det var 100% Jesus och 0% jag. Han är helbrägdagöraren och jag är bara grabben som råkar vara där. Utvald av honom att tala och kärlet som hans kraft strömmar igenom.
Men varför här? Varför jag? Jag hade ingen tro alls. Jag såg på kvinnan och på folket. Och jag skäms för att säga vad som hände sen. Det slog mig plötsligt att när Gud gör ett fantastiskt mirakel så får han äran. Men om en person inte blir hela så är det pastorn det skylls på. Och eftersom jag inte hade någon tro beslöt jag därför att skulden skulle vara kollektiv och inte bara enbart min. Jag sa, jag vill att alla pastorer kommer fram till mig. Och jag sa det mycket medveten om att i Malawi så älskar nästan alla som har varit kristna några få år att kalla sig pastor. En hord av män gensvarade. De kom fram och ställde sig framför mig. Jag sa, låt oss be tillsammans, medveten om att om flickan inte blir hela så kunde jag använda mig av det klassiska karismatiska skuldbeläggandet och säga, jaha, någon av dem som var tillsammans med mig hade ingen tro och det var därför som flickan inte blev hela. Man kan säga att jag gjorde alla fel som jag möjligtvis kunde göra den dagen. Jag tog sen fram min näsduk, höll den hårt med alla omkring mig och bad, fader, jag ber dig att genomsyra detta tygsy med din heligandes närvaro och kraft. Och när tyget läggs på barnet blir barnet fullständigt helat. I vår Herre Jesu namn. Amen. Jag gav näsduken till mamma och instruerade henne att lägga den på sitt barn när hon kom hem. Och i hemlighet hoppades jag att hon skulle tappa den någonstans. Sedan avslutade vi mötet och körde tillbaka till Mount Soche Hotel i Blantyre där jag bodde. Under bilfärden funderade jag på dagens händelse. Jag kände fortfarande ingen tro när det gällde barnens helande. Jag försökte övertyga mig själv om att jag hade gjort det som Herren hade sagt till mig att göra. Herren hade ju trots allt ganska tydligt talat till mig när han bad mig att be för barnet. Och jag kunde säga att jag på ett sätt hade lytt honom. Jag släppte också över min förfärliga otro i hopp om att Gud kanske inte skulle lägga märke till det. 2 dagar senare så kom pastorn som hade ordnat kampanjen och varit min tolk för att träffa mig på hotellet tidigt på morgonen. Hans ansikte glödde av upphetsning och han strålade från öra till öra. Pastor Kristoffer, ropade han upphetsat i glädje. Pris ske Gud! Gud har gjort ett underbart mirakel. Halleluja! Han började sedan berätta om nyheten som han just hade fått från byn där vi hade varit för 2 dagar sedan. Några av de lokala professorerna hade blivit mycket exalterade och rest ibland till för att berätta nyheten för honom. Nyheten var att kvinnan som hade tagit hem böneduken hade placerat den på sin hjärnskadade dotter när hon hade lagt henne den kvällen. Och när flickan som var 9 år gammal vaknade följande nästa morgon var hon helt normal, fullständigt helad. Gud hade till och med förändrat de deformerade dragen i barnets ansikte så att mamman knappt kände igen henne först. Gud hade utfört ett alldeles fantastiskt mirakel. Jag blev förkrossad. Detta var 100% Jesus och 0% Kristoffer Allan. Jag prisade Herren och började förstå det faktum att Gud i sin nåd hade förbigått min otro och gjort det inte på grund av mig utan trots mig. Tack Gud för att han i sin nåd uppfyllde sitt syfte och valde att använda mig trots min enorma otro. Nyheten om det här miraklet spreds som en löpeld genom området och många kom till Jesus och vi kunde genast grunda 5 nya församlingar i området. Det var ett strategiskt mirakel. Ett av Guds mäktiga mirakler hade vänt på den andliga maktbalansen i hela regionen. Herren Jesus blev känd, älskad och prisad långt mer än han någonsin varit i den regionen tidigare. Jag lärde mig en viktig läxa av detta. Att aldrig krydda det Gud vill göra med det jag känner i köttet. Om min hjärna inte kan förstå storheten det Gud vill göra får jag inte ge plats för otronsand utan bara vara tyst och lyda honom. Han är Herre, hans nåd är mycket större än vi någonsin kan förstå. Vi är hans kärl fastän vi är felbara. Det minsta vi kan göra är att lyda honom utan att ställa frågor, även om vi inte förstår. Och göra det han säger och inte ge något utrymme för otro. Det är då han kan göra mycket större ting än vad vi kan be om eller föreställa oss. Välsignat vara hans namn i evighet. Kan jag läsa ett vittnesbörd till också? Mm. Om Graciela. Det här är inte berättelsen om en fysisk helande, utan en underbar historia om befrielse från Satans makt. Det här skedde under min första kampanj i Argentina i staden Rosario, ungefär 35 mil från Buenos Aires. Stora folkskaror kom varje kväll för att höra evangelium och den heligandes kraft manifesterades på ett mäktigt sätt i varje möte. Många kom till Jesus, fantastiska mirakler skedde och många blev befriade från Satans makt.
Orsaken till att så många blev befriade från demoner i Rosario är att staden var grogrund för okulta och satanistiska utövningar. Många praktiserade häxkonst och staden svämmade över curanderos, eller folk som påstår att de kan hela sjuka med okulta krafter. Det är ett känt faktum att Gud har gett Jesus Kristus ett namn som är över alla andra namn och att i kraft av namnet Jesus Kristus från Nazaret måste alla onda andar fly. Namnet Jesus är mäktigare än alla slags sjukdomar och onda andar som existerar idag eller någonsin har existerat. De måste fly vid själva omnämnandet av det majestätiska namnet. På grund av detta var varje möte under möteskampanjen också en konfrontation mellan Jesu makt och de onda andemakterna. I samtliga fall så måste Satans anhängare fly och de som var bundna blev fullständigt lösta. Dessa konfrontationer skedde i varje möte. Varje kväll när jag predikade och bad föll skaror, ibland hundratals demonbesatta människor till marken och skrek. Vi hade hundratals medhjälpare som bar bort de skrikande och slingrande till ett befrielsetält bakom predikoplattformen. Vissa av dem var riktigt våldsamma och det krävdes flera starka män för att bära bort dem. Befrielsetältet var i själva verket ett enormt cirkustält, bemannat med 50 pingstkvinnor som bad högt och sjöng sånger om blodet. Det var den sorts atmosfär som vilken djävul som helst vid sina sinnesfulla bruk flyr ifrån. Tältet fylldes varje kväll av slingrande och skrikande människor som fick demoner utkastade i Jesu Kristi mäktiga namn. En dag fick jag ett samtal från hotellreceptionisten. Han sa att en gentleman väntade på mig i lobbyn. Jag gick ner och såg en kraftigt byggd argentinsk man som väntade på mig. Han grät som ett barn. Jag frågade honom vad problemet var och mellan sina hjärtslitande snyftningar så berättade han följande historia. Min fru har varit mycket sjuk ett tag. Jag har tagit henne till många läkare men ingen har kunnat hjälpa henne. Det har pågått så länge. Vi har bara ett barn, Graciela, vår 17-åriga dotter. Vi är en familj med fin sammanhållning och min dotter kunde inte stå ut med att se sin mamma lida på det här sättet. Så hon gick på eget initiativ till en curando, det vill säga en okult helbrägdagörare. En kort tid efter att hon varit hos curando så började demoner manifesteras i henne. Hon är nu helt besatt av demoner och har blivit galen. Hon har gråtit och skrikit våldsamt de senaste 10 dagarna. Ingen av oss har kunnat sova de senaste 3 nätterna eftersom hon har varit uppe och skrikit dag och natt. Vi har tagit henne med på möten till er men ingenting har hjälpt. Kan du snälla hjälpa oss? Jag försäkrade honom om att jag skulle göra vad jag kunde för hans dotter och sa att hon skulle ta med henne till möte på kvällen. En stor folkmängd kom den kväll. Medan musikerna spelade och kören sjöng så såg jag ut över den enorma folkskaran som vaggade och klappade i händerna och sjöng och lovprisade Gud. Jag såg en ung blond kvinna som stod i mitten av folkmassan. Hon stod med armarna i kors och stirrade argt på mig. Jag visste omedelbart i mitt hjärta att det var Graciela. Jag tittade ofta på henne medan jag predikade evangelium den kvällen. Hon stod stilla som en staty i samma ställning och blängde på mig. I slutet av budskapet så gav jag frälsningsinbjuden att ta emot Herren Jesus som sin ära och frälsare. En skog av händer sträcktes upp. Jag började leda dem i en bön. Kära Herre Jesus. Och vid namnet Jesus så kastades Graciela våldsamt ner på marken av de onda andarna som plågade. Hon började vrida sig våldsamt, rulla runt och utsätta förfärliga blodisande skrik. Några av våra medhjälpare sprang fram till henne och lyfte upp henne. Det krävdes 6 eller fler starka medhjälpare för att bära denna våldsamt demonbesatta flicka till bönetältet där våra bönekrigare började be för henne. Jag fortsatte med gudstjänsten och bad först för de sjuka och sen fick de många som blivit helade ge sina vittnesbörd. Det tog en rätt lång stund. Efter att jag avslutat mötet så sprang jag till bönetältet för att se vad som hade hänt med Graciela. När jag kom in i det stora tältet så la jag märke till en stor uppståndelse på andra sidan. En skara upphetsade människor hade samlats och de hytte med sina knytnävar och ropade och tillrättavisade Satan för full hals. Jag knuffade mig fram och såg Graciela ligga på rygg, vrida sig och skrika. Hennes kjol var uppe runt midjan och några kvinnor var fullt sysselsatta med att dra ner kjolen medan andra ropade och skrek. Några män försökte hålla fast henne medan de kastade av dem som om de inte vägde någonting. Och den enda pastorn som stod vid sidan och tittade på utan att göra någonting.
Jag steg in och knäböjde bredvid henne och började kasta ut demonerna ur henne. Jag sa till männen och kvinnorna att släppa taget om henne och bad den hysteriska samlingen att lugna ner sig. Nu tappade hon kontrollen helt och hållet och vred sig våldsamt med blodisande skrik. Det skrämde några som flydde till en säkrare plats. Demonerna var otroligt starka och våldsamma. Till slut hade jag inget annat val än att sätta min gränslö över henne som om jag skulle rida en häst för att hålla henne under kontroll. Satan, kom ut ur henne i Jesu namn, sa jag till demonerna. I gensvar öppnade Graciela sin mun och släppte fram en stridström av smutsiga hädelser och attackerade mig fysiskt. Jag fortsatte att be för henne. Då började plötsligt en passos som stod bredvid mig och bara tittade på att skrika åt mig eftersom han inte tyckte om mina metoder. Jag tänkte på hur lätt det är för dem som inte är själva ägna sig åt att bekänna människor och kritisera dem som gör det. De som inte gör det tycker ofta att de vet allt om hur man gör det och ser sig som experter. Jag vände mig mot honom och sa, var tyst pastor. Om det inte finns enighet mellan dig och mig så står djävulen bara och skrattar. Vi kan inte befria den här flickan. Mina ord verkar klinga för döva öron. Han bara fortsatte och fortsatte. Jag ställde mig upp och sa, okej, om du kan göra det bättre, kom hit och ta över. Jag ställde mig upp, vände mig om och gick ut ur tältet. Fast han bara stod där och såg mig gå och gjorde ingenting för att hjälpa Graciela. När jag kom ut till bilen så skulle jag köra mig till hotellet, kom Graciela utspringande ur tältet och tog tag i mig. Tog ett hårt tag i mig. Hon grät och sa, snälla, lämna mig inte med de här demonerna. Snälla, gå inte. Jag kände med det att det hade gått för långt. Pastorn hade förstört allting. Han hade nu kommit ut ur tältet och stod där och blinkade på mig. Medan flickan bönade om att jag inte skulle lämna henne i det tillståndet. Följande dag var söndag. Jag skulle predika i en lokal församling. Eftersom det var 40 församlingar med i kampanjen så hade de inte annonserat om vad jag skulle predika på söndagsmorgon. Gudstjänsten började och det blev dags för mig att predika. Jag gick upp på plattformen och det fanns hundratals människor där. Jag läste ur Bibeln och började predika om Elia och Elisa. Hur Elisa följde Elia och just då lade jag märke till Graciela som satt mellan sina föräldrar. 5 eller 6 rader från plattformen. Hon hade en mörk uppsyn. Satt med armarna i kors och såg ner i golvet för att ibland titta upp och blänga på. Medan jag predikade så steg hon upp och sprang ut ur kyrkan. Hennes föräldrar sprang efter och tog henne med tillbaka. Och det här hände flera gånger under mitt budskap den morgonen. I slutet av prediken gav jag en frälsningsinbjudan. Jag bad någon som ville följa Jesus som Elisa följde Elia att komma fram till altaret. Några hundra människor kom fram. Jag blev förvånad över att se Graciela var bland dem. Jag gissade att Guds ande måste ha rört vid något i henne. Jag började be samtidigt som jag höll ett öga på Graciela. Och då hände någonting. Hon föll mjukt under Guds kraft. Och sen såg hon alldeles fantastiskt ske. Gracielas ansikte började glöda då hon låg på golvet. Alltså jag menar bokstavligen glöda. Som om ljus strålade ut från det. Jag hade sett något sådant bara en gång tidigare i ansiktet på en ung kvinna som var i anden i den mörka sakristian i romersk katolska kyrkan i Lublin i Polen. Gracielas ansikte bokstavligen lyste av Guds härlighet. En sådan mirakulös manifestation av Guds kraft är svår att beskriva i ord. Man kan bara säga att se på hennes ansikte var som att se på en glödande lågenergilampa. Jag såg på och folk stod runt omkring oss och såg på. Hennes ansikte glödde ungefär 15 minuter medan hon låg på golvet. Det fanns en fridfull vila över hennes drag. Sedan minskade glöden, Graciela öppnade ögonen. Hennes ansikte var förvandlat. Borta var mörkret, hennes andedrag var nu full av ljus. Hon började le, skratta, gråta och prisa Gud samtidigt. På väg upp för trapporna till plattformen började hon krama och kyssa alla pastorer och mig. Hela församlingen brast ut i högljudd lovprisning till Gud. Graciela var fri. Jag reste tillbaka till Argentina 10 år senare, 1998, och predikade på en kampanj på möten i hennes hemförsamling. Graciela var med, vacker och full av liv. Hon var 27 år gammal och en framgångsrik advokat i Rosario. Det är vad vår Herre Jesus kan göra. Så avslutningsvis ett bibelcitat från Lukas 10. Jag såg Satan falla ner från himlen som en blixt. Jag har gett er makt
Att trampa på ormar och skorpioner och stå emot fiendens hela välde. Ingenting ska någonsin skada er. Men gläd er inte så mycket över att andarna lyder er som över att era namn är skrivna i himlen. Yes. Och det här kan och ska ske i Sverige. Han är ju till och med svensk. Den här killen. Ja, men han har flyttat till Sverige.